har vi Kandahl ut på längre boll där. Och där 1-0 till Utsikten. Abrahimovic tar ner bollen. Släpper ut till. Och är ett enormt fint läge för Viktor Granaten. Så där ja, oj. Så när som där. Gustav Norling kommer där och bollen går i mål. Gustav Norling! Gustav Norling i matchminut 57. Försöker väl komma i läge där, släpper ut på Eriksson som snyggt spelat. Adam Eriksson in i straffområdet, målområdet. Vidan Granat, Samuel Sörman. Har vi Mikael Mörk, kommer i läge nu då. Oj, det var väldigt nära en kvittering.